Oj då! Kolla på Niklas Paulsson, han smäller dit den där AIK. Står och sover lite grann. Då Blad. Stenberg med sig och så spelar han rakt på Guts istället. Så spelar fram bollen på ett skickligt sätt Kjellbris. Och så kvitterat genom Patrik Hagberg. Rörigt framför mål. Viktor Andersson nu som spelar bra. Och bollen sitter i mål. Jimmy Pettersson ger Storvreta ledning med 2-1. Det löser AIK väldigt bra. Skott i mål från, vem då om inte, Andreas Stefansson. Olsson över mot Larsson. Och framför mål, Andreas Stefansson. Ja, han är ju mästerlig. Efter Andersson in mot Stenberg och vilket mål av Henrik Stenberg. Och här gör Joel Karnebjörk 4-3. Ja, fint. Då går hemma publiken också om Joel Karnebjörk. Samtidigt så visar AIK att man har ännu mer att ge i den här. Ja, det går undan i den här matchen. Och han gör mål också! Alexander. Och då Karnebjörk här kan avgöra, så det kommer också göra det. Men han spelar! Alexander Rudd bjuder på innebandygodis. Stenberg, bra gjort av Stenberg. Och så får han göra 8-4. Väntas ut nu slutsignalen som går i detta nu. Storvreta kan fira. Och det blir ganska bekvämt till slut.